Lektion 1. Tid är avgörande. Har du märkt hur tiden flyger iväg när vi jobbar med projekt? Det känns faktiskt ofta som att vi tävlar mot klockan. Jag tror att vi snart måste höra av oss till produktionsteamet. Ja, de kanske har lite insikter om vår tidslinje. Det är avgörande att vi ligger steget före schemat. Håller med. Om vi hamnar på efterkälken kan det störa hela projektet. Jag minns förra gången vi dröjde. Det var ganska kaotiskt. Påminn mig inte. Vi var tvungna att kämpa för att klara deadline. Precis. Jag föredrar att undvika onödig stress den här gången. Därför bör vi prioritera våra uppgifter effektivt. Kanske borde vi skapa en detaljerad tidslinje tillsammans. Det låter som en fantastisk idé. Tydlighet är avgörande. Jag kommer att utarbeta ett preliminärt schema för vår granskning. Toppen. Då kan vi justera det baserat på feedbacken från vårt produktionsteam. Jag kommer också att kontakta dem senare idag. Perfekt. Jag tror att de kommer att uppskatta vårt proaktiva tillvägagångssätt. Ja, kommunikation är nyckeln till alla framgångsrika projekt. Låt oss få ut det mesta av vår tid och våra ansträngningar. Absolut. Tillsammans kan vi göra det här projektet till en succé. Lektion 2. Att ta itu med orättvisor. Har du hört talas om de senaste regeringsinitiativen? Ja, det har jag. De försöker rätta till en del orättvisor från det förflutna. Det är på tiden, håller du inte med? Absolut. Historia kan vara ganska pinsamt ibland. Ja, verkligen. Jag undrar ofta hur de planerar att gottgöra. Kanske bjuder de på glass till alla drabbade. Det skulle säkert göra saken lite sötare, eller hur? Jag kan föreställa mig folk som kövar för sin rättvisekon. Ganska kreativ lösning. Men allvarligt talat, det är en komplex fråga. Ja, det kräver noggrant övervägande och genuin ansträngning. Jag hoppas att de inte bara kommer med tomma löften. Det vore en besvikelse. Handlingar säger mer än ord. Precis. Kanske borde de rådfråga allmänheten mer. Att engagera sig med de drabbade är avgörande för verklig förändring. Sant. De känner trots allt till utmaningarna bäst. Jag undrar om de kommer att införa utbildningsprogram också. Det vore klokt. Att utbilda framtida generationer är viktigt. Det är som att så frön för en bättre framtid. Ja. Och förhoppningsvis kommer de där fröna att växa till starka träd. Med kraftiga grenar som ger skugga åt alla. Nu vill jag plantera ett träd och äta glass under det. Det låter härligt. Rättvisa och glass i kombination. Vilket fantastiskt sätt att bearbeta det förflutna och njuta av nuet. Lektion 3. Den sjungande segern.
Hörde du nyheterna om sångtävlingen? Ja, det gjorde jag. Vann du? Ja, jag vann sångtävlingen med ett överraskande framträdande. Det är fantastiskt. Vilken låt valde du? Jag bestämde mig för att sjunga en klassisk ballad som alla älskar. En klassiker. Det låter modigt. Träffade du alla höga toner? Jag försökte. Fast jag tror att några katter kanske har hängt med. Katter. Ni måste ha låtit som en kör av förvirrade kattdjur. Precis. Jag är fortfarande osäker på om de jublade eller protesterade. Hur som helst låter det som en minnesvärd föreställning. Det var det verkligen. Publiken var helt tagen. Fick du några speciella priser för din seger? Ja. Jag vann en trofé och 1 års chokladförråd. En trofé och choklad. Visst är det ett riktigt bra erbjudande. Det är det. Jag kanske börjar min egen sångkarriär, du vet. Jag kan redan föreställa mig att din fanklubb bildas. De skulle alla bära kattmasker, förstås. Ett unikt tema. Man skulle kunna kalla det kattkören. Jag älskar det. Kanske borde jag släppa ett album. Ett album med titeln Katter och klassiker. Precis. Jag kan redan höra kritikerna yra. Och katterna skulle vara dina största fans. Jag skulle bli den första artisten att uppträda för både människor och katter. Det är en karriärväg jag skulle betala för att se. Jag kanske helt enkelt måste börja öva mer. Lektion 4. Stjärnskådningsäventyr. Jag tror att vi borde hitta en plats bort från stadens ljus. Det låter fantastiskt. Stjärnorna kommer att vara mycket tydligare. Ja, verkligen. Har du någonsin sett Vintergatan i sin fulla prakt? Det har jag inte. Jag kan bara föreställa mig hur hisnande det måste vara. Det är som en flod av stjärnor som flyter över natthimlen. Det låter poetiskt. Tror du att vi behöver någon speciell utrustning? Ja. Jag föreslår att vi tar med ett teleskop eller en kikare. Utmärkt idé. Ett teleskop skulle få stjärnorna att verka närmare. Och en kikare kan vara ganska praktisk för en snabb överblick. Jag undrar om vi kommer att få se några stjärnfall. Det vore underbart. Jag ska önska mig något om jag gör det. Vad önskar du dig? Ett livstidsförråd av pizza. Det där är frestande. Kanske borde jag önska mig både pizza och stjärnor. En rimlig begäran. Universum kanske beviljar den. Tänk dig en pizzaformad stjärna. Det skulle vara en syn att skåda. Det skulle jag verkligen uppskatta. Vi skulle kunna kalla det pizzemeger. Och det skulle glittra varje gång någon beställer pizza. Lysande. Vi är verkligen på rätt spår här.
Låt oss inte glömma att packa lite snacks inför vårt äventyr. Snacks och stjärnskådning. En perfekt kombination. Jag är redan exalterad. Det här kommer att bli en oförglömlig kväll. Lektion 5. Att röra vid stjärnorna. Har du någonsin tittat på stjärnorna och känt en längtan att sträcka ut handen och röra vid dem? Ofta. Det är som om de bjuder in oss att utforska deras mysterier. Precis. Jag föreställer mig ibland att jag flyger dit uppe på en raket. Det skulle vara spännande. Jag skulle vilja vara en stjärnutforskare. Tänk dig bara att sväva bland stjärnorna, som en kosmisk ballett. Jag skulle kunna ha på mig en glittrig rymddräkt, förstås. Naturligtvis. Du skulle vara den mest fashionabla astronauten. Och du skulle vara min pålitliga andre pilot, eller hur? Absolut. Jag ska ta med mig snacks till vår resa. Rymdsnacks. Jag hoppas att de är mer än frystorkade frukter. Jag skulle kunna packa chokladkakor, bara för säkerhets skull. Det var en lysande idé. Choklad gör allting bättre. Det kan till och med dra till sig uppmärksamheten från några vänliga utomjordingar. Tror du att de skulle tycka lika mycket om choklad som vi gör? Jag hoppas det. Tänk dig att dela en chokladkaka med en utomjording. Det skulle vara en riktig historia att berätta. Jag hade en gång en picknick på Mars med en marsian. Och du skulle behöva beskriva utsikten därifrån. Jag skulle också berätta för dem om jordens vackra solnedgångar. Vilket poetiskt utbyte. Stjärnor och berättelser går hand i hand. Ja, visst. Kanske borde vi skriva en bok om våra äventyr. En kosmisk berättelse fylld med humor och förundran. Låt oss inte glömma chokladen. Den måste ha en huvudroll. Självklart. Det är avgörande för vår interstellära resa. Tillsammans ska vi sträcka oss mot stjärnorna, en choklad i taget. Lektion 6. Projektuppdateringar. Jag har haft fullt upp som vanligt, med många möten. Jag kan relatera. Kalendern verkar fyllas upp snabbare än jag hinner blinka. Ja, visst. Har du några uppdateringar om det nya projektet? Ja. Jag fick några spännande nyheter i morse. Och dela gärna. Jag är ivrig att höra. Teamet har slutfört designkoncepten. Det är fantastiskt. Jag kan inte vänta med att se dem. Du kommer att bli nöjd. De är ganska innovativa. Jag litar på ditt omdöme. Vad är nästa steg? Vi behöver presentera dem på kommande möte. Jag hoppas att presentationen går smidigt. Jag har förberett några överraskningar för att hålla alla engagerade. Överraskningar. Nu har du väckt min nyfikenhet. Jag kan komma att inkludera några interaktiva element. Det låter spännande. Vad har du i åtanke?
Kanske en omröstning för att få omedelbar feedback från teamet. Fantastiskt! Det kommer att få alla att känna sig delaktiga. Jag tror att det kommer att främja en känsla av samarbete. Precis. Lagarbete gör drömmen till verklighet, trots allt. På tal om lagarbete, har du pratat med marknadsavdelningen? Jag har inte gjort det än. Jag antar att jag borde höra av mig snart. Det är viktigt att hålla alla uppdaterade. Jag håller med. Kommunikation är nyckeln i alla projekt. Låt oss hoppas på en smidig process från och med nu. Ja. Och kanske en festlig lunch när vi lyckas. Lektion 7. Lärdomar från historien. Har du någonsin läst berättelsen om en Frank? Ja, det har jag. Hennes berättelse är både hjärtskärande och inspirerande. Det är det verkligen. Det belyser krigets och förföljelsens hårda verklighet. Precis. Det får en att uppskatta värdet av frihet. Förhållandena under hennes tid var otroligt utmanande. Den ekonomiska depressionen förvärrade många familjers svårigheter. Ja, det är svårt att föreställa sig att leva i sådan rädsla. Annes dagbok ger ett unikt perspektiv på den tiden. Det är anmärkningsvärt hur hon bevarade hoppet trots allt. Hopp kan vara en stark kraft, även i de mörkaste dagarna. Hennes skrivande berör många människor, även idag. Det fungerar som en påminnelse om konsekvenserna av hat. Absolut. Kunskap om historia är avgörande för vår framtid. Vi måste lära oss av det förflutna för att undvika att det upprepas. Annes berättelse uppmuntrar empati och förståelse. Ja. Det påminner oss om att stå upp mot orättvisa. Jag tror att hennes arv fortsätter att inspirera nya generationer. Det är viktigt att hålla hennes historia levande genom utbildning. Håller med. Det är ett kraftfullt verktyg för förändring. Jag undrar ofta hur annorlunda världen skulle vara idag. Om bara fler människor förstod vikten av tolerans. Kanske kan vi dela hennes berättelse med andra för att inspirera till förändring. Det vore en fantastisk idé. Låt oss sprida medvetenhet tillsammans. Lektion 8. Att fira historia. Har du någonsin tänkt på den här högtidens långa historia i Nordamerika? Ja, det har jag. Det är fascinerande hur det började med engelska nybyggare. Precis. De firade det i den östra delen av kontinenten. Jag kan bara föreställa mig hur annorlunda de där firandena måste ha varit. Ja, sannoliken. De involverade troligen enkel mat och innerlig tacksamhet. Vilken kontrast till de överdådiga festmåltider vi har idag. Ja. Jag undrar om de hade pumpapaj på den tiden. Jag hoppas det. Vem kan motstå en god pumpapaj? Kanske fick de nöja sig med något som rostade ekollon istället.
Rostade ekollon. Det låter inte lika aptitretande. Nej, det gör det inte. Jag skulle välja paj vilken dag som helst. Det är anmärkningsvärt hur traditioner utvecklas över tid. Ja. Varje generation sätter sin egen prägel på firandet. Jag tycker om att lära mig om de olika sederna i olika regioner. Jag med. Vissa familjer har till och med unika recept. Som den berömda familjehemliga fyllningen. Ja. Det är alltid ett mysterium vad som finns i den där fyllningen. Kanske borde vi starta vår egen familjetradition. Det låter kul. Vad ska vi ta med? Vad sägs om en tävling om den bästa pumpapajen? En pajtävling. Det är en utsökt idé. Och vi kan bjuda in vänner att vara domare. Perfekt. Alla älskar gratis mat och lite konkurrens. Ja, verkligen. Jag tror att vi skulle kunna starta en ny tradition här. Låt oss göra det till en minnesvärd fest varje år. Lektion 9. Modefynd. Jag älskar den här toppen. Den är snygg och prisvärd. Vad tycker du? Det ser fantastiskt ut. Färgen passar dig perfekt. Tack. Jag uppskattar din åsikt. Borde jag köpa den? Absolut. Man kan aldrig ha för många snygga toppar. Det är sant. Jag kan bära den på vardagliga utflykter eller till och med klä upp den. Precis. Mångsidighet är nyckeln inom moden. Dessutom är den bekväm. Jag kan röra mig fritt i den. Komfort är viktigt. Det finns ingen anledning att offra stil för det. Jag håller med. Har du hittat något som fångar din uppmärksamhet? Ja. Jag såg en vacker klänning där borta. Och låt mig se. Vilken stil är det? Det är ett fint blommigt tryck, perfekt för våren. Det låter härligt. Du borde definitivt prova det. Jag tror att jag kommer att göra det. Blommor livar alltid upp en outfit. De lyser också upp vilken stämning som helst. Helt sant. Moden kan vara ganska upplyftande. Om det bara kom med en personlig stylist. Det vore en dröm. Tänk dig möjligheterna. Jag skulle gärna vilja ha någon som kan hjälpa mig att välja kläder. Och de kunde bära alla de där shoppingkassarna också. Ja. Det vore en bonus. Kanske borde vi starta en modeblogg tillsammans. Det låter kul. Vi kan dela våra shoppingäventyr. Och våra modetips. Vi skulle kunna kalla det snygga upptäckter. Jag älskar det namnet. Låt oss förverkliga det. Lektion 10. Det perfekta paret.
Jag tror att det är viktigt att hitta skor som andas och är lätta. Absolut. Bekväma skor kan göra en enorm skillnad. Jag vill känna att jag går på moln. Precis. Ingen tycker om att känna sig nedtyngd av tunga skor. Har du hittat några som uppfyller de kriterierna? Jag hittade ett par där som ser lovande ut. Låt oss kolla in dem. Hur ser de ut? Det är mesh sneakers med en snygg design. Nät. Det låter perfekt för ventilation. Ja. Dina fötter kommer att hålla sig svala även på varma dagar. Jag behöver skor som låter mina fötter andas, särskilt på sommaren. Och lätta skor kan göra att promenader känns obekvämt. Precis. Jag vill inte känna att jag släpar på mig vikter. Har du någonsin haft ett par skor som helt enkelt varit för tunga? Och ja. Det var som att springa ett maraton med tegelstenar på fötterna. Det låter hemskt. Komfort bör alltid komma först. Jag håller med. Dessutom kan snygga skor lyfta vilken outfit som helst. Sant. Det handlar om att hitta rätt balans. Undrar om de har skorna i olika färger. Låt oss fråga en säljare. Variation är alltid ett plus. Ja. Tänk dig att ha ett par till varje outfit. Det skulle vara underbart. Jag skulle kunna vara kreativ med mitt utseende. Och du skulle aldrig behöva använda samma par 2 gånger i rad. Lektion 11. Att hålla sig lugn under press. Har du lagt märke till hur vissa människor blir bra på det de gör? Ja. Det beror ofta på att de övar regelbundet. Precis. Men det finns något mer, tycker du inte? Jag tror att du syftar på deras förmåga att behålla lugnet i nödsituationer. Precis. Panik hjälper sällan i någon situation. De som behåller lugnet tenderar att fatta bättre beslut. Jag beundrar hur yrkesverksamma hanterar kriser med värdighet. Det är ganska imponerande. De tänker ofta klart och agerar snabbt. Har du någonsin varit i en situation där du var tvungen att hålla dig lugn? Det har jag. En gång hade jag en liten kökseld. Åh kära nån. Vad gjorde du? Jag kom ihåg att stänga av värmen först och ringa efter hjälp. Det var klokt. Panik kunde ha gjort saken värre. Ja, verkligen. Jag lärde mig vikten av att hålla huvudet lugnt den dagen. Det är verkligen en värdefull läxa för vem som helst. Ja. Oavsett om det är i arbetet eller privatlivet är lugn nyckeln. Jag försöker ofta öva mindfulness av den anledningen. Mindfulness kan hjälpa till att utveckla ett lugnt tankesätt. Tycker du att vi borde uppmuntra andra att också utöva det? Absolut. Det kan vara fördelaktigt i så många situationer.
Kanske vi skulle kunna anordna en workshop om det. Det vore fantastiskt. Att lära andra att behålla lugnet under press. Tillsammans kan vi hjälpa människor att blomstra i nödsituationer. Och vem vet, kanske blir vi experter själva. En perfekt kombination av övning och lugn. Lektion 12. En dag på djuraffären. Titta på alla dessa fåglar. De har utsäde och burar för alla sorter. Det gör det. Varje fågel verkar ha sin egen personlighet. Absolut. Jag undrar varför hans begravningsplats förblir okänd. Jag undrar vem som skulle vara mest pratsam. Det skulle troligtvis vara papegojan. De är kända för sitt prat. Jag kan tänka mig att den säger roliga fraser hela dagen lång. Ja. Det skulle vara som att ha en komiker hemma. Har du någonsin funderat på att skaffa en fågel som husdjur? Det har jag. Men jag är orolig för en röra de kan ställa till med. Sant. Att rengöra fågelburar kan vara en rejäl uppgift. Men de är så underbara sällskapsdjur. Ja, verkligen. Titta nu på den delen för fisk. De har så många. Ja. Fiskakvarierna är så färgglada och lugna. Jag tycker att det är väldigt avkopplande att titta på fiskar som simmar. Jag med. Jag skulle kunna sitta här i timmar och bara beundra dem. Om jag hade fiskar skulle jag döpa dem alla efter kända upptäcktsresande. Det är en kreativ idé. Tänk dig en fisk som heter Captain Cook. Eller kanske en uppkallad efter Amelia Earhart. Jag älskar det. Varje fisk kan ha sin egen äventyrliga bakgrundshistoria. Nu vill jag skapa en hel serie fiskbiografier. Det låter som ett roligt projekt. Du kan till och med illustrera dem. Jag skulle kunna. Varje fisk skulle kunna vara med i sitt eget äventyr. Och vi skulle kunna ha en stor akvarieutställning. Ja. En uppvisning av upptäcktsresande i vattenform. Låt oss inte glömma att ta med fåglarna också. En perfekt kombination av äventyr till lands och till sjöss. Lektion 13. Planera den perfekta resan. När vi har bestämt vår resplan ska vi leta efter boende. Absolut. Det är viktigt att ha ett bekvämt ställe att bo på. Jag föredrar hotell som erbjuder frukost. Det sparar tid på morgonen. Det är en jättebra idé. En bra frukost kan sätta tonen för dagen. Låt oss dessutom hålla utkik efter ställen med bra recensioner. Ja. Recensioner kan ge värdefulla insikter i upplevelsen. Jag tycker om att läsa om andra resenärers erfarenheter. Deras berättelser kan verkligen hjälpa oss att fatta våra beslut. Har ni funderat på vilken typ av boende vi vill ha? Jag funderar på ett mysigt bed and breakfast. Det låter härligt.
Det skulle ge en hemtrevlig känsla. Dessutom kunde vi träffa andra resenärer där. Det kan leda till några intressanta samtal. Absolut. Ibland är de bästa upplevelserna oplanerade. Precis. Att dela reseberättelser kan vara ganska underhållande. Jag hoppas att vi kan hitta ett ställe nära de sevärdheter vi vill besöka. Ja. Närhet kan spara oss mycket restid. Kanske borde vi använda en karta för att planera vår rutt. Bra idé. Vi kan markera alla viktiga platser vi vill se. Och vi borde avsätta lite tid för spontana äventyr. Jag ser fram emot att utforska och upptäcka nya platser. Jag med. Det kommer att bli ett äventyr att minnas. Nu ska vi hitta det perfekta boendet för att påbörja vår resa. Lektion 14. Det okändas mysterium. Såg du den här utställningen om mannen som dog i Indiana år 1845? Ja, det gjorde jag. Det är fascinerande att ingen vet exakt var han är begravd. Det tillför en känsla av mystik till hela historien, eller hur? Kanske fördes inga ordentliga register på den tiden. Det skulle kunna vara sant. Historiska dokument var inte lika noggranna på 1800-talet. Jag tycker det är fascinerande hur sådana mysterier kan dröja sig kvar genom tiden. Det får en att tänka på alla oberättade historier från det förflutna. Precis. Jag undrar vilket slags liv han levde. Kanske var han en betydelsefull person i sitt samhälle. Eller kanske var han en vanlig man med ovanliga historier. Hur som helst förtjänar hans historia att bli ihågkommen. Jag håller med. Det är en påminnelse om hur svårfångad historia kan vara. Och hur viktigt det är att bevara historiska platser. Ja. Varje plats har en historia som väntar på att avslöjas. Jag skulle gärna vilja utforska mer om hans liv. Kanske vi skulle kunna undersöka detta mysterium närmare. Det låter som ett roligt projekt. Vi skulle kunna bli moderna detektiver. Precis. Att lösa historiska pussel skulle kunna bli vår nya hobby. Jag kan redan föreställa mig oss med förstoringsglas och anteckningsböcker. Och kanske en hög hatt för dramatisk effekt. Självklart. Varje detektiv behöver en karaktäristisk blick. Låt oss hitta en mysig plats att planera vårt forskningsäventyr. Lektion 15. Sommarjobb och nya vänner. Har du någonsin haft ett sommarjobb? Ja, det har jag. Det var ett fantastiskt sätt att få nya vänner. Jag håller med. De flesta studenter tycker att sommarjobb är ganska sociala. Precis. Det är som ett minisamhälle på arbetsplatsen. Vad var ditt jobb? Jag jobbade på en lokal glassbutik. Det låter härligt. Jag kan bara föreställa mig hur roligt du hade. Det var fantastiskt.
Vi hade glassfester efter stängning. Glassfester. Det är en förmån. Ja. Vi lärde oss också att skapa unika smaker tillsammans. Jag skulle gärna vilja prova en smak av samarbete. Vi skulle kunna skapa Chocolate Chip Adventure. Eller mystisk bäröverraskning. Det låter frestande. Hur är det med dig? Vad hade du för sommarjobb? Jag jobbade som kurator på ett sommarläger. En kurator. Du måste ha haft jättekul. Det var otroligt. Jag fick livslånga vänskaper med mina kollegor. Det är underbart. Hade du några minnesvärda ögonblick? Och många. Jag organiserade en gång en talangshow som gick hysteriskt fel. Hur då? Låt oss bara säga att en akt involverade en mycket entusiastisk kycklingdans. En kycklingdans. Jag måste höra mer om det här. Ja, låt oss bara säga att det blev sommarens höjdpunkt. Jag kan bara föreställa mig skrattet. Sommarjobb skapar oförglömliga minnen. Det gör de verkligen. Det handlar om de erfarenheter vi delar. Och vännerna vi får längs vägen. Precis. De kontakterna kan vara livet ut. Låt oss planera ett nytt sommaräventyr tillsammans nästa år. Ja. Vem vet vilka roliga ögonblick som väntar oss?